min jobbar. Ja, hörni, då är det dags att fira fredag ihop igen. Det är Martina och Kod Johanna. Men det är inte vilken fredag som helst. Har du ingen mick? Men snälla, du ska ju ha en mick, ja, naturligtvis. Det är klart att jag ska ha en mick. Ja, vill du redan nu prata upp det här som du kom på igår då, den här idén som... Ja, alltså grejen är så här, jag har fått rapporter på sociala medier och via min egen privata mail att tydligen... Hon jäspa! Nu händer igen! Vad intressant, berätta mer. Nej, men du har fått, vad har du fått? Ja, men jag har fått både mail och på sociala medier, mail och så här, folk har hört av sig, varit så här, men idag kan det inte vara internationella hångeldagen för att det är steak and blowjob day. Tydligen. Men vem har bestämt det då? Jag vet, jag antar att en person med en penis. Ja, troligtvis. Det är min utgångspunkt, troligtvis. En och då kåt och jag... hungrig person med penis. De två värsta alstrarna jag har faktiskt. Men jag känner så här, varför, men fan skitsam, det är inte alla som har koll på Steak and Blowjob Day. Och plus att det är inte alla som kommer ansluta sig till Steak and Blowjob Day, för den är väldigt heteronormativ, kan jag tycka. Så vi kör internationella hångeldagen idag. Hångla upp din partner. Din partner. Ja, men det är, ja, det här, då är, då är singlarna är helt utanför. Då är, nej, men singlarna är kan... Det här jag tycker är fel. Ha lite på att slänga upp massa fler högtider när man ska liksom känna så här. Ja, här sitter jag ensam för att jag är singel. Nej, du måste tänka ut det där så att det blir bättre. För tänk dig också, förutom alla singlar där ute, tänk på vår singel här, hur det kommer att bli den här sändningen. Det här kommer bara eskalera och bli mer besviket, mer argt. Jag ger dig några minuter att fundera ut något jädrigt smart. Medan jag plockar in Hugo här från Petra Nyheter. Hej Hugo! Hej! Vad har du för någonting? Ja, vi börjar direkt med att regeringen ändrar sig om studiebidraget. För nu backar regeringen från förslaget om att sänka studiebidraget för studenter med 300 kronor. Många reagerar på förslaget när det kom, att bidraget skulle sänkas men lånet höjas. Men nu blir det alltså ingen sänkning. Minst 3 människor har dödats i en ny knivattack i södra Kina. Attacken hände i provinsen Hunan, där 29 människor dödades och 140 skadades i en annan knivattack för 2 veckor sedan. Han hade mangateckningar i sin dator som visade övergrepp på tecknade barnfigurer. Nu säger åklagaren i Uppsala tingsrätt att det här kan klassas som barnporr. Det här skriver Uppsala Nya Tidning. Petra Nyheter är tillbaka om en halvtimme. Nu fortsätter morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar musik. American Authors med The Best Day of My Life. Ja, vi hoppas att det här ska bli en sån riktigt jädra bra dag. För det är ändå fredag och det är ändå, ja, massa bra saker. Jag kommer på en sak. Jag tror det är Kodjo som har förstört mitt sexliv och inte jag själv. Vad har han gjort? Kodjo har ju... Det här kommer bli otroligt fascinerande. Kodjo har ju under 5 års tid kräkts i munnen varenda gång jag närmat mig. Ja. Mig? Närmat, ja, varenda gång jag närmat mig dig. Ja. Mm, eller överhuvudtaget, bara kom in i rummet så har du någon gliring på gång. Oh. Oh, snygga mjukbyxor. Som i morse när du plockar fram frukosten. Den gliringen. Nej, det var gulligt. Ja, han är väldigt gullig och peppande också. Varenda avokad jag lyfte upp fick en applåd. Ja. Ja, men nu pratar jag om min sexuella framtoning här. Mm. Hur är det med den? Ja, dåligt. Och, ja. Och det är Kodjos fel. Ja, det får jag lov att säga. Ja. Vad är det exakt han har gjort? Ja, han har, han har ju liksom drivit med min... Sexualitet? Sexualitet sedan dag 1. Ja, på vilket sätt? På alla sätt som går att tänka sig så här. Mm. Till exempel som när du live, vad heter det, när du så här, kommer du, nu var jag i Göteborg, jag skulle springa över gatan. Just det, jag live kommenterade. Ja, just det. Likt Animal Planet, snygg läppstift. Ja, som Henrik Ekman. Mm, mm. Och det har förstört din mojo. Ja, verkligen. Du kan ju säga hur det lät, Kodjo. The only thing that is conquered by her sexuality is her gracefulness. Like a female cheetah, she runs over the savannah powerfully and forcefully. Det här låter ju rätt sexigt ändå. Ja. Alltså om man bara om man inte lyssnar så noga, man är så här, oh. Fast du vet ju fast man behöver ju dig då. Du som kommentator. Okej. Ja, nej, men det här var ju naturligtvis ironiskt. Ja. Mm.
Jag kan verkligen bekräfta eller dementera detta uttalande. Ja, det och så här, att jag tycker att jag alltid luktar vitlök. Va? Tycker du det? Ja. Inte alltid. Nej, men om jag kommer är det någonting där, som du brukar säga? Bort, man viftar han bort mig så här, du luktar vitlök. Extremt känslig. Och sen så säger du ofta liksom att jag är en riktig kvinna, vad du nu menar med det. Men jag vet att du är ironisk. Är du ironisk? Nej, men det är jag väl inte? Ja, men åh gud! Nu kan vi vara ärlig. Jag är ärlig. Nej, du säger så här, oh, du är en sån du är intelligent, du är självständig. Okej, okay, du... jag vill inte höra. Jag vill inte. Tänk på att hon vill vara sexy nu. Mm. Det är det vi ska åt här. Ja, precis. Du har fylliga läppar, en kropp som man bara suktar efter i flera timmar. Nej, vänta nu. Vi slutar prata om det här, för jag vill inte att folk ska höra av sig. Nej, men det har kommit till min, alltså jag har kommit till insikt. När kom du till denna insikt, om jag får fråga? Igår när jag försökte ta en sexy bild på mig. Medan mamma satt och rökt under fläkten. Det här är ju ett scenario som är kanske det sjukaste man kan vakna till. Alltså. Ja, det är möjligt. You have a point. Välkomna. Välkomna upp. Jag försökte ta en sexig bild på mig när mamma satt och rökte vid fläkten. Och då insåg jag. Det är svårt att göra. Att Kodjo har förstört mig. Vadå, hörde du ditt huvud? The only thing that is more powerfully sexual than her natural sexuality is a picture sexuality. Oh lolo, she is holding some phone and it is mirroring her femininity without any way of explaining it. As they say, mamma artist nu! Nej. A picture says more than 1,000 words. Mamma, det är sexigt. Hon bara, och hon var så jävla sur och grinig igår. Och gick omkring och muttrade. Hon bara, ska du skicka porrbild? Nej, mamma, jag ska ta en sexig bild på mig själv. Hur mycket kan du berätta om det? Ja, för det låter ju väldigt, väldigt intressant att du tar sexiga bilder hemma vid när mamma är där och sitter och röker vid fläkten. Surt. Men vad ska jag göra? Ska jag gå ut på gatan och ta sexiga bilder? Ska hon gå ut på gatan och ta sexiga bilder, Martina? Hur sexigt var det? Är det som är tanken? Jag försöker bara för de som är nyvakna och ligger i sin säng och tänker, vad fan, när man inte trodde att det kunde bli konstigare. Så blev det det. För då, deras advokat är jag nu. Hur sexigt var det? Nej, men alltså, var det naket? Nej. Verkligen inte. Utan bara liksom en liten sexig, lite hud. Men liksom inget erotisk bild kanske. En erotisk bild. Nej, men för erotik lovar de mer, fast man får inte se någonting. Är lite seducive. Ja. Du, får jag fråga, du höll på med det här i köket då medan mamma satt vid fläkten? Nej, alltså jag satt i vardagsrummet, men hon gick in och ut för hon höll på att städa och höll på. Ovanligt. Och du poserade lite då och tog någon slags selfies. Ja, det gjorde jag, precis. Mm. Fast inga ansikte, utan mer bara lite klevage. Okej. Mm. Ja, nej men det som det gick inte. Jag höll på att bryta ihop. Alltså, för jag skrattade så mycket och liksom var så här, åh fy fan. Ja, och det är Kodjos fel. Ja, nej, men det låter ju solklart som att du får ta på dig det här, Kodjo. Guilty is charged. Ja, verkligen. Hon finner glädje i sin sexualitet. Ja. Nej. Det var ju det du sa. Vad var exakt de sista orden du sa? Att det var ditt fel. Nej, innan det. Att jag var generad och men jag skrattade ju av för att jag var generad. Det var inte så här haha, vad sexigt. Utan det var så här, åh herregud, jag vill bara så här, åh herregud. Så var jag mer. Ja, och det är Kodjos fel. Ja. Nej, men det behövs ju inte ens några motargument. Nej. Du får ta på det där helt enkelt. Jag, du vet själv vad du har gjort. Jag lägger bra mig platt. Jobbat. Mm. Ah, det var trist. 5,5 år tog det att förstöra mig. Eller jag menar, förlåt. Jag ska visa bilden. Beyoncé och Jay-Z med Crazy in Love. Hörrni ni, vi har med oss Peter från Rottne. Hallå Peter. Tjena. What's up, one brother? Hur går det? Jo då, det är bara bra. Ja, du håller på att koppla på något släp du. Ja. Vad ska du släpa för något? Virke. Ah. Ja. Jag hade tänkt gissa på lik, men då var jag way off. Var ligger Rottne? Det ligger 1,5 mil norr om Växjö. Jaha, du. Ja. I Värmland har vi nämligen Rottneros. Just det. Jo, tack. Det vet jag. Jo, tack. Ja, har du varit där? Förut.
Nej, jag har inte varit där, men man läser rätt mycket om en lastbil. Ja, det kan jag tänka mig. Du har sån koll på Sveriges geografi. Jag undrar då om Rottne betyder någonting på gammal svenska. Om det finns... Gör det säkert. Ja, säkert. Då undrar jag, vad? Ja. Då undrar du också det... kanske, Peter. Ja, det gör jag också. Ja. Googla gärna och återkommer svar. Hej! Hör du, men då är du på jobbet alltså? Ja, jag började för en kvart sen. Du började för en kvart sen. Vart ska du köra någonstans? Det vet jag inte än. Nähä, när får du reda på det då? Ja, om en halvtimme när jag lossat det här släpet. Jag ska lossa det inne i Växjö sen så får jag se vad jag ska åka sen. Mm-hmm. Får du ett nytt uppdrag då liksom? Någon som ringer dig och bara, här är nästa? Ja, det är jag. Får jag nog byta lastbil till och med. Okay. Men får du en sån här stor flashy ny med härliga säten? Ja, armstöd och ja, allt möjligt fint. Är det såna lastbilar som har ett sovrum där bak? Jajamän. Asså, får du sova över där ibland eller? Nej, jag slipper det. Jag får komma hem varje kväll. Skönt kanske. Jag har aldrig sett ett sånt på riktigt, men jag är så nyfiken på hur det ser ut i de där sovrummen i lastbil. Det är inte så jättespännande. Det är en brits helt enkelt, sen är det inte mycket mer. Okej, nej. Man skulle kunna mysa till det säkert om man vill. Ja, för fasen. Man kan dra för gardiner och... Ja. Dra lite slingor. Ja, jag tänkte också det. Lite ljusslingor och lite härliga inredningsmagasin i en hög. Ja, diskokula. Ett litet kylskåp. Och en bar! Det skulle kunna bli väldigt mysigt, tror jag ju. Men det är klart att man lägger inte så mycket tid på det, kanske. Man ska lossa. Nej, jag har inte min egen lastbil, så... Jag förstår. Men du ska ju iväg på pappaledighet. Jajamän. När är det dags? Den 1 april går jag hem. Det var härligt. Hur länge ska du vara ledig? 4 månader. Ledig och ledig. Vad ska ni göra för något då? Har du satt upp planer för hen? Ja, vi ska bygga till huset. Det är väl, du och ditt barn? Nej, det ska andra göra. Men de kommer att göra det. Okej. Men du, vänta nu, så ska vi se här. Det är tvillingar. Ja. Oh, wow! Hur är det? 3 gånger så illa som första. Hur många barn har du totalt? 3. Du har 3. Okay. Hur lång tid tar det innan man kan lista ut vem som är vem? Ja, ett halvår. jag säger fortfarande fel. Så det... Hur gamla är de nu då? Nästan ett år. Okay. Okej. Men vad ser du mest fram emot då med pappaledigheten som kommer här till våren? Ja, bra fråga. Det beror på lite hur det går. Okej, vi kan återkomma i maj. Jag älskar den här ärligheten. Alltså. Det är inget särskilt skönande. Jag ser fram emot att vara hemma. Och sen är det frågan, får man ingen sovmorgon så vet jag inte vad jag ser fram emot. Okej, jag fattar. Förstår. Men se på det så här. Det är över det ska nog bli jätteskönt. Det tror jag. Ja, det var mycket roligt. Om 18 år så är du fri. Va? Ja. Ja, fri lär det väl aldrig bli. Nej, precis. Men det är inte samma... Riktigt. Okej. Feel good conversation. Ja, men tycker jag, vi kan lasta Peter mycket för det. Vadå? Han har ju skaffat barn. Då antar jag väl att han ville ha dem. Då vill man väl inte vara fri och ensam och ledig och som en fågel, eller hur? Nej, jag ser det ju som så att jag vill ha mer tid. Mina barn, det är därför man skaffar dem lite tidigare. Ja, men det är smart. Ja, smart. Så får man göra som man vill. Det var min åsikt. Ja. Du, okej. Vad har du önskat för låt nu då här? Jag har önskat Beautiful Day med The Liptones. Och varför? Jag tyckte det behövde lite ösig musik på morgonen. Vill du byta ut det jingle, kan du ta den. Okej. Ja, visst. Bra, tack. Då ska vi lyssna extra noga. Ja, man vaknar i alla fall. Ja, men det är väl jättebra. Det är precis vad man behöver när klockan är 6:50. Word. Ja. Hörru du, vi tar och lyssnar på den då. Lycka till med lossning, lastning och pappaledighet. Tack så mycket. Ha en bra dag. Tack själv. Hej! Hej då! Hej! Ja, det var ju Peter ifrån Rottne som önskade The Liptones med Beautiful Day. Och den var ju väldigt glad, så att jag förstår precis hur han tänkte. Du kan också tänka till smart kring en låt. Och önska den i vårat önskeformulär som finns på sverigesradio.se. Gör det för guds skull. Nu det här. Finns säkert många utav er, inga 90-talister, men många andra utav er som undrar, vad hände egentligen med det härliga gänget i Beverly Hills? Var tog de vägen och vart är de nu? Jag har ingen aning, men en sak jag vet är att Jenny Garth och Shannon Doherty
hated the shit out of each other, rapporterar de här på Expressen. Där det visar sig att Jenny Garth har nu gått ut och sagt att hon och Shannon Doherty var ärkerivaler under hela inspelningsperioden som de höll på med Beverly Hills. Men kom det inte också sådana rykten medan det gick? Jo, ja, det gjorde du ju. Eller hur? Att ja, det var men... så här, de hatar varandra egentligen. Ja, men att hon blev utslängd för att hon var hemska att jobba med, ja. Shannon Doherty. Ja. Och sen hände ju samma sak med den där Charmed. Nice ja. To meet you. Ja, just det, när Lisa Milano kom in i bilden då blev Shannon sur. Mm. Men då kastade de ut Shannon istället. Ja. Men det man hörde om henne under de här åren när hon var stjärna var att hon var så bråkig och jobbig och farlig nästan. Vad man läste. Det var vad man läste. Ja. Ja men alltså det är ju så här, det som hände, det är tydligen här så är det ju då att hon säger då att vi var två unga kvinnor som försökte hitta oss själva. Shannon och jag båda vädur, vi är båda starka självständiga kvinnor, så vi bråkade mycket. It seems weird. Men ja, och sen så de bråkade, de kunde ha inspelningar från mellan 14 till 16 timmar och blev väldigt intensivt. Och vad gör man då om inte försöker döda någon mellan tagningarna? Ja, det är klart det. Så det ledde ju till att det blev ett tydligt uppbrott i gruppen och sen fick ju Shannon dra då. Och Tori Spelling då, som var Aaron Spellings dotter, som också säger att hon fick rollen för att hon var duktig, inte för att hennes pappa producerade så hela klart. Programmet. Hon hoppade ju av serien när hon fick reda på att Shannon Doherty och Jenny Garth kände dubbelt så mycket som henne. Så. Men vad spelar det för roll när ens pappa är miljardär, tänker jag. Men, ja, men det är väl en, nej, det är väl klart det spelar roll. Om man är med i någonting och gör en roll och så får man hälften så mycket som de andra. Alltså hon kanske inte hade en lika stor roll. Men... Fast näst, ja, inte lika i och för sig. Men hon var ju ändå en... En del av ensemblen. Ja, det var hon verkligen. Mm. Nej, men så ja, det var typ mest det. Jag tycker bara att det var intressant att höra. Ja, det var intressant tycker jag. Jidder Yao. Jag älskar Jidder Yao. Precis som du älskar den stora stjärnor och grejer. Ska han berätta mer sen om det? Ska han? Chris Cabbe med Liar Liar. Eftersom klockan slår 7 här om bara några sekunder så ska vi släppa in Hugo. Hallå. Hallå, hallå. Vad har du för någonting, Hugo? Ja, det ska bland annat handla om att vi fortsätter äta räkor trots rött ljus från WWF. Och så ska ni föra om ett nytt hiphopmuseum i New York. Men vi börjar i Sverige. Skolan är helt övertänd. Det säger polisen om en skola i Hedemora som började brinna nu på morgonen. Och polisen tror att det är mordbrand, men ingen ska vara skadad. Först föreslog regeringen sänkt studiebidrag för studenterna. Nu ändrar de sig. Statsminister Fredrik Reinfeldt säger till SVT att det inte blir någon sänkning. När det då finns en oro så har vi sett, kan vi hitta ett annat sätt att istället lösa finansieringen. Och bara med några få på, litet påslag på alkohol, tobaks och fordonsskatten så kan vi klara hem finansieringen i alla fall. Socialdemokraternas ekonomisk-politiska talesperson Magdalena Andersson är kritisk till att regeringen säger en sak men gör en annan. Ja, det här börjar ju likna totalt haveri och det blir allt mer uppenbart att vi har en regering som tycks vända kappan efter vinden. Och det är ju för sig jag glad för så länge vinden blåser åt vårt håll. Men det är klart, det handlar ju om vad betyder nu mer ett besked från statsministern. Vad tycker du som lyssnar om att regeringen ändrar sig? Gå in på vår sajt eller Facebook-sida och kommentera. Ät inte svenska räkor. Så lät det för en månad sedan när WWF gav rött ljus för räkor från Skagerrak och Kattegat. Men det här har inte påverkat försäljningen. Det säger Svenska Fiskhandelsförbundet där Peter Källström är ordförande. Vi kan ju se hur räkförsäljningen har gått upp den senaste perioden här. Konsumenterna efterfrågar svenska räkor. Man vill ha det som är lokalt fiskat. Nu är rumporna där då för 56, 57, 58, 59, 53. De sista backarna fisk för dagen auktioneras ut på fiskar. Auktionen i Göteborg. Och här märker man inte av någon vikande efterfrågan till följd av att Nordsjöräkan fått rött ljus av WWF. När det offentliggjordes för en dryg månad sedan sparkade fiskerinäringen bakut. Men WWFs fiskeexpert Inge Näslund tycker att det är för tidigt att dra några slutsatser om huruvida det röda ljuset fått effekt eller inte. Och står fast vid den kritik som WWF framfört tidigare. Om beståndet har gått ner med hälften under de senaste 5 åren och aktörer fortfarande tycker att det är hållbart, då får ju det stå för dem. Reportrar var Lina Persson och Jens Andersson. Han höll sig borta från sitt straff i 16 år. En man dömdes i slutet av 90-talet till fängelse för skattebrott men har hållit sig borta tills domen preskriberats och nu är han fri. Det här skriver Gefle Dagblad. New York ska få ett hiphopmuseum. Flera artister som la grunden till dagens hiphop går samman och hyllar genrens rötter.
det finns en missuppfattning om vad hiphop är för något. När många pratar om hiphop tänker de bara på rapparna, men det finns en hel kultur och rörelse bakom det. Så säger Afrika Bambaataa, som ofta kallas för hiphopens gudfader och är museets blivande ordförande till The New York Times. Planerna presenterades på en presskonferens i stadsdelen Bronx i New York. Där deltog också pionjärer som Grandmaster Melmel, Grandmaster Caz och Grand Wizard Theodore. Och genom att ha museet i ett gammalt fort i just Bronx vill de hylla hiphopens rötter och hoppas också locka turister till stadsdelen. Det berättade Palmira Kokare Menga. Idag blir det soligt i Götaland och Svealand men mer molnigt till eftermiddagen. I väster kommer regn mot kvällen som kan övergå i snö i västra Svealand. I norra Norrland halvklart men i Jämtlandsfjällen mulet och snö. Från 10 grader i söder till några minusgrader i fjällen. Det var allt för Petri Nyhet klockan 7. Nu tillbaks till Martina, Kodjo och Hanna. Morgonpasset i P3.